Deo, di tamos gratias, det betyder vi tackar dig Gud. Eller låt oss tacka Gud. Och det gör vi också. Alla vi sångar i Karlsson Manskör. Dels att vi har kommit hit till Vänersborgs kyrka. Och dels att ni har kommit hit till oss för att lyssna på oss. Och dels att vi har en sådan utomordentlig ledare i form av vår första koralintendent Björn Gård och Segerstad. Det du kommer att göra under den närmaste timmen, eller mer, är att använda er som försökskaniner. Vad gäller vår repertoar? Den som vi ska ha med oss till vår mandin. Där inleder en fransk publik visa vad svensk manskörssång är. Till exempel i katedralen Notre Dame du Bon. Även om vi är oerhört nyfikna på hur ni tar emot vårt program. Vill det ändå inte att ni ska ge er förtjusning till känna genom applåden mellan sångerna. Utan vi ser helst att ni nu svarar i dessa tidskonserters ljus. Man brukar säga att den typiska svenska manskörssångaren helst sjunger om flickan, flaskan och fosterlandet. Detta är inte sant. I alla fall, det är bara en del av sanningen. Den typiska svenska manskörssångaren sjunger även mycket gärna om våren. Särskilt om våren. Och har så gjort ända sedan manskörssångens storhetstid, det vill säga på 1800-talet. Då de flesta av våra vanligaste målvisor skrevs. Och så också det lilla knippet som ni nu kommer att få höra.